Det filmar jag, mamma. Aj! In. Aj. Men du, nu får du komma och äta. Jag vet. Ja. Det är andra filmen nu. Ja, men du får sluta på. Det är 60. 60 gången. Minne. Det heter sjätte gången nu. Vilken baskerag är nu? Mm. Det vet jag nog inte. Nej. Den ser roligast ut kanske. Vilken ser roligast ut då? Jag vet inte. Ja, vi... Ska vi titta på dem och ta på kameran? Ta en du vill ha. Vilken ska du ha? Du har den. Båten. Ja, båten. Ja, jag tyckte... Jag hoppade. Jag skulle bara kolla att flaskan var hel och att tallriken klarade av testen. Men den är väldigt starka med tallrikarna. Ja, det kan behövas en max här.